Ja, vi är stadt runt bara Ågot, vi är på brunnen och så kör man över att sära en viskna kausabrik får man säga i morgon. Och vi tar skiparna Ågot, Hjáltur Poulsen, Hjáltur, tid hade jag en gåan tur till fiska på oss. Ja, det var inte galet. Här är 12 seter och 130 000 och 100 000 här då i Brassmålånga. Det här var rätter, ja, det var 20 000. Hur för det då? Alltså var det att du vantar kanske bättre pris? Ja, det är bättre pris. Det är långa alla om 1,5 kronor och 1,2 kronor. Nu får du 1,2 och 1,2 och 1,2. På Brassman har vi 1,2 och 8 och 2 och nu är det 2,6 och 5 kronor till. Det är... Det här apportaren till förr eller hur? Det här var priserna vi förra säga. Ja. Det är inte galet, och då badarna finns ju bra med långa. Nu tar det och vi tar väl bra vänner av grunden, och det är väl särskilt att utfiska ro i över grunden. Och ja, vi tar bara prövet här, vi får precis bara sända den nu. Så det är ovanligt, vi ska ro i här i Jordan. Vad hette det annars? Det är 130 000-150 000 klar. Och tar en lastare på en loken här? Ja, vi tar tvär lastare, att lastare, hon bara fått det på en loken här, ja. Men kvad kvui är prisen så elstover, alltså här var inte mätts några särskilt eller? Det var inte, nej, man väntade därför att det var gott nu, kanske vi köpte, men det var gott nu några månader, för det var just det jag kallade samman nu, kanske ska långa ner lite, det har vi inte några hjälp på ett tag innan. Och men hur ser ärastans annars vidare det om priser ärastans, alltså är det här vet jag sån priser för jön som det har ärastans? Nej, det är så lätt för att du just. Det är ju helt jävligt här. Norrman, ja, vi följde hos nu, så Norrman sitter där. Han sätter sig hemma och fäster som vi var ju nu. Så han borde ut och prysa att ha emot. Tar fasta prys 20 kronor för långkorna och 12 kronor för brossorna. Det är gott nog att han hade. Han tar sig att det är en, tar få en 18 kronor för långkorna och 20 kronor för brossorna. Här är det. Det är längt lopp med tandprysen som prysar stycken. Ja, det är så helt cykligt. Jag manglar tjejbara det klart. Det var att det inte rätt prisen där, det är så helt säkert. Men här är det inte så möjligt att det är färre lantorna att sälja? Eller? Jo, det är här. Det är bara fem om morgonen att visst så man träckte vid döven och allt sånt. Ja, det är något tjejt här. Ja. Så det är sånt där, så det är sånt där hosdakt att Gina går en tur men så är prisen uselav? Ja, det är helt säkert. Det är det man sätter en mantor av fiskakeyparar eller klart. Ja. Det får lite kapping. Det kostar aldrig rönst här till så jag det vill samma sövan för allt aldrig eller? Ja, det är inte. Det är väl flera bomturrar än svart det. Nej, det är faktiskt inte rejpa av mig. Inte pengar det. Det är så alldeles säkert. Och fiskeskapen i handen är bättre nu? Ja, alltså jobbat. Inte när grunden aldrig, men de börjar få sig till huset nu. Ja, det är. Men annars är vårdfiskarna i den bästa laget här. Några fyrn jag tar. Det hade jag väl. Vi tar så mycket värre, vi plejer lite att vara här nu. Och så är det så att vi tar så mycket värre här. Och bara det här att pröva. Jag hade det väl lite att torska. Men mest skysa nu. Det var lite ljudiga lagar och kanten några för det. Men tog hellre att det är för fire fiskakeyparar i färgen löp? Det är vad det bestämmer. Det är alltid, det är inte rätt. Det är bara en hot fire från det. Ja, välkörna öre och det är inte rätt, nej. Man kan bara tjej bara, det är vad de bestämt är. Det är inte kapping. Tack för det, Hjáltur.